det att ändra vad heter det, ironsightet så att det är svårare. Svåra att sikta. Det är det enda de behöver ha egentligen. Kanske dra ner den effektiva rangen med ett par meter. För att det är så stor skillnad på M4 och en Crown. Ja, visst är det då. Just Mark Archie. Kan man säga en Arch eller Archangel Barrel. Ja. För det finns inget renare sikte. Alltså det är till och med renare än en default MP7. Ja, visst är det då. Eller Bison liksom. Ja. Nej, det är ju som en, alltså det landar ju perfekt. Ja, visst. Ja, du har 50 mark på det eller 60 mark, så du bara hålla in och sen så det räcker med att du har träd, alltså du vet, efter 25 skott kan du börja hitta och då har du fortfarande 35 eller 25 skott kvar liksom. Precis. Om man förstår vad jag menar liksom, det. Ja, det är ju som någon sa, 9 av 10 gånger du blir dödad så är det ju av en Crow, ja. Eller Archangel. Ja, nu var det fan riktigt länge sedan jag vann, grabbar. Ja, det är dags nu. Ja, fy fan. Konstigt bara att, vet, när man är i ett hus så där, visst, då hade vi lite övertag på dem i downrail, men sen så det blir, för speciellt i det huset, där kan ju klättra upp på garaget och ta dig in. Precis. Exakt. Det är det som är så konstigt med det jävla taket. Och i och med att det är så tajt hus så kan du slänga in CP precis var som helst. Jaja, liksom. Det är svårt att inte, alltså du blir träffad hur du än sitter liksom. Alltså i sånt hus egentligen så ska man bara hålla sig på nedervåningen och ja, hålla dörrarna. Japp, helt rätt. Fan, André, det var en jävla helikopter bara. Du är alltid för en jävla... Jag hatar dig. Krascha är den. Fan. Går det super mycket folk så kan du försöka ta den i down. Helt inte. Vi ser ju. Ja, mer än hälften har redan hoppat liksom. Ja. På högersidan, men de ser ju inte ut att gå på detta. Nej. Faktiskt.
tar ni kontraktet så går jag på gult tak, grabbar. Yes, yes, yes. Okej. Okay. Jag går på rätt tak, det står. Eliminate all targets in the AO. Pass this gas mask. Supply box identified. Marking location now. Next objective located. Objective located. More armor right here. Är det hospital där borta eller vad händer? Ja. Nej, det är precis innan. Det är det gröna här. Jag går på den. Vi har inte en färg här, va? There is a vendor if you need supplies. Nej. More armor right here. Jag är folk på hospital, va? Det gick folk ut. Utgår nästan från det. All supply boxes found. Solid work. Måste ta den... Måste ta den... Bajda. Jag är så jävla... Alltså ser ni... Jag själv har lånat den. Precis. Vilken baj, vill du gå på hospitalbajen eller? Ja, vi ska bara sköta oss. Ja, de var här inne. Var det ni som kom så glas? Ja. We've got gas moving in! Jag får också här på mig. En, där mot den. En. Don't worry, you'll live. Är det Sanna? Ja. Peter? We're in the safe zone. Check ammo, guns up. Fick du wipe eller? Nej. Jag har inte hört någon res. Fick du inte det sista där eller? Gick han upp eller ner eller va? Jag dödade en. Hur många dödade jag? Jag dödade en. Men du fick killen, varför jag avslutade jag honom också? Jag dödar ingen. Vi har bara två kills, så här är ju en kvar. Enemy dropping into the AO. Jag kommer på bay, De hoppar ner nu. Jag kommer inte ner igen. Ja. Kan jag säga? Yes. Om ni kan, om vi ska försöka ta oss upp på detta taket och ta vår bay där. Ja, var går vi upp på taket? Ja. Det är det jag inte vet. Det är ut. Klättra i så fall. Ja, det var en som hoppade ut också, så att... Jag vet fan vad man gör det alltså. Här, bara trappa. Okej, gick du ut rutan då? Nej, här. Ja, jag är med dig. Jag köpte ut också. Ja, bra. Han dyker där, grabbar.
där mot här. Shit, de är uppe på taket. Backa. Enemy UAV overhead. Satte mig här istället för glida. Som har ju mål utav cocktail. Tövna hemma uppe. Ja, varning. Kuken flyttar ner på baksidan. Jag kom upp till er. Längst upp. Jag kom. Och, och sen är det... Oh, jag springer. Jag har en helikopter här uppe också. Ni är fine, ni är okej? Japp. De är där ute på kanten så är det. Jag såg en på vänsterkanten då. Oh, han restar sig. Där också. Yes, de står där och hoppar bara. Bråd på en. Bråd ping. De står bara och tantar där nu. Downad. Bra. Jag håller vänster. Japp, jag håller stegen där du downar honom. Yes. Pressen, de kommer i ryggen på oss här nu. Ja. Det är två gånger idag som jag och Andreas, eller jag och André. Så jävla totalt. Jag hoppar ner till Nino. Jag är ner, jag är loadout drop inbound. De tar hell i när jag bara... Bimma! Då. Gas is inbound! De slängde den. Ja. De var breaker där borta. Ja. Han lyfter igen va? Overhead. Jag har tre skott kvar. Jag måste gå på loadout. Jag har till dig, om du vill. Gick de på loadout tror jag, eller? Jag tycker att jag tar en super. Hey, I'm moving this way. Moving here. Regard my last. Jag kommer till er, grabbar. Jag är lite bak nu för jag försökte få en annan vinkel på dem som jag inte fick. Jag är på väg. Jag springer här under mig. Ja, jag gör det. Oh shit. Sniper upp på kullen, grabbar. Okej, okay, jag sippat upp Andreas, jag sippat upp. Ja. Nej, fel ping här typ. Moving up. För helvete kommer jag upp där om jag är på denna våningen. Gas is closing in! Det vet jag. Det var stuckigt. Nej, jag trillade ner igen som en idiot. Sippar du inte upp där? Nej. Jag är längst upp i hela fall. Hade jag ju en jävla sniper. Jag plockar väck den pingen. Jag hoppar ner till load. Jag försöker baita dem. Ser inte något där. Akta rygg bara. Jag står rätt skyddad i ryggen här faktiskt. Kommer en bil, Nino kommer en bil. Ja.
En emergency. En till. Det var igår. Kan glömma den loadouten, grabbar. Jag går ner nästan in i mig. Yes, yes. Okej. Vad är risken att vi får in i ryggen, grabbar? Vad sa du? Risken att vi får in i ryggen? Det finns inte en stor risk. Vi måste ha det. Vi hade bara en låda här hos oss. Ska vi ta oss upp igen? För det var rätt nice. Man kan stanna ur annat hus. Ja, gasen kommer då man. Jag tänker, för vi har ju gatekeeping potential här. Om vi tar oss längre ut till huset längst ut. Oh shit! Downad på röd ping. Setting a charge. Vad gör det där? Jag tror bara det var igen. Men han är inte död. Ja. Han är back här. Bra. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Search on her. I hit an air strike. Come on, folk. Gas is inbound. Marking new safe zone. Uppe. Jag såg hans barn. Jag har honom. Vi kan inte. Being tracked by an enemy. Vad fan på mig? Uppe. Är det detta fuck jävla? Det var en teamwipe. Var fan kom han ifrån innan? Gulag. Två gulag. Långt tag vi ska ta oss. Vi ska ta oss en bit, ja. Ska vi rotera upp ridgen eller är det för riskabelt? Nej, vi måste upp där. Nej, vi kan ta oss igenom fuck jävla... Nej, tunnen. Vi kan inte. Vi har tunnet. Jo, tunnen. Men då måste vi springa nu. Hur ser gasen ut? Det här är ganska tajt på gasen, alltså så nära. Det är hyfsat nära den smala delen. Definitivt. Tror jag kommer frakta det feta kärnvapentajarna. Nej, de kommer ha roterande tåg hela tiden någon gång. Setting Claymore. De kommer ha ett roterande tåg som kör, precis som Apex Legends, ett tåg som går runt om hela mappen i en viss hastighet. Okej, någon är ute efter mig, grabbar. Ja. Upp här. Kolla på vår rygg. Jag ska bara scanna de här hustaken här. Inga Twin Towers. Jag har en airstrike också som ni ser här. Jag ser ingenting på Twin Towers. Vi använder här. Jag tycker vi bara använder airstrike om vi får en down. Får en down. Ja. Vänta. Alltså jag har ingenting på de här taken i detta lilla samhället. Har du vet banken här borta? Där typ. De köpte in precis på airport. Disregard my last. Japp, jag ser någon som sprister. Vänta. Oh. Där är två man där. Target spotted. På blå.
är på röd. På röd live ping. Jag sprang runt hörnan då. Jaha, ja. Jag ser den där. Jag vet inte vad fan han håller på med. Downad. Träffad också. En sprang där bort också. Jag resar där bak med en tank som är beredda på att vi försöker... Skulle jag strike menar ni? Nej, det är för sent nu. Ja, nu ja. Nästa gång ska jag strike. Han kommer där igen, den galningen. Gasen. Enemy UAV overhead! Enemy UAV overhead! Sönder att de dödade en annan kille där nu. Snipe. Där. Ja. Jag kan inte utmana det här, man ser mig. Ska vi rotera ut höger? Gasen bakifrån. Vill vi rotera höger så då? Ja, klar. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Under bron, eller? Ja. Jag är så träffad. Ja. Nej, på någonstans, jag vet fan var. Ja, det är där borta i så fall. Ja, jag tror också det. Där är ju folk där med. Jag skulle ringa, vi börjar närma oss. Vi har rätt öppna här, boys. I ryggen. Jag vet. Enemy UAV overhead! Snipe, där igen borta vid där jag markerar lite. Varför kan jag inte lägga mig ner, varför kan jag inte? Han hoppade ut. Han är där. Ja, han hoppade ut. Han hoppade ut höger. Ja. Akta rygg bara. Och sen har jag en. Där. Gulag. Där. I'll go around. Sån är de. Jag springer under. Losing ground. Han skjuter på honom från blå. Ja. Nej, där. I see one. We're in the safe zone. Break. Akta höger, akta höger också. Shit, vår rygg här grabbar. Ja, vi får rotera höger. Jag vet fan om vi ska försöka ta oss in till hangarerna. Någon kör på ett loadout. Fram här. Moving in. Akta. Wish me luck. Här är gulag till höger va? Ja. Live ping. Han hoppar in i en bil. Sticker härifrån. Kolla, han bara bränner ut. Ja, vänta. De sprängde nog den bilen va? Jag vet. Vågar vi gå på den jävla bystationen och där den ligger så jävla äckligt. Ja, jag vet. Vill du bort en ping på Most Wanted där? Där borta. Going here. Cancel that message. Enemy UAV overhead. Var? Jag ser ingen ping. Vid bilen. I'm going this way. Bakom vägen där till höger. Jag såg honom titta förbi, men han, alltså antingen pushar vi honom eller så. Han är där. Rakt fram, Andreas. André. Final deployment is making ready. Your window's closing fast. Jag går vänster, jag går vänster. Jag drar honom över vänster. New safe zone located. Jag gör det. Nej, men så blir jag död där, bara för det. Nej. Vad fan, uppe. Nej, fan. De är där uppe. Oh my god. Och sen snabbt. Solid work so far. Nej, det var riktigt dåligt. Fan. Jag hade ingen koll på honom bara. Vad var snipern, Andy? Han var... Hangaren. Typ han där någonstans. Mark on the grid. Let's go. Där i det huset tror jag han var. Ja, där uppe han. Target mark. Requesting fire mission. Köp ut oss.
Jesus. Kan man gå upp sina grejer? Jag vet inte. Nej. Nej. Too late. Friendly UAV overhead. Jag sköt han från höger. Fan är han nu? Ja. Ja. Skjuta från höger, kolla höger, kolla höger. Ja, ska vi se om vi kan. Ner på väg, ner på väg. Jag kommer bort till dig. Vi måste bara springa nu. Så att vi får oss ner i groparna här. Här är en loadout med grabbar, om vi vill ha den. Enemy close! I've been hit! Downa. Ja. First. Dead. Jag måste ha min ground. Kyttar en till. Borta vid honom. Rotera här, rotera här. Upprepa, det har mycket folk annars än. På backen här bak. Ja. Jag har inga plattor. Jag har en. Jag har två, här tar min extra. Det är den. Ta lugnt den. Just closing in. Vänta grabbar, jag har en som jag kan blocka. Enemy dead. Det är två där, två där. Enemy dead. Break in. Gasen. Rotera vänster istället, rotera vänster istället. Men... No. Oh shit! Ja. Vi kan inte. Nej. Oh shit, jag är one shot nu, grabbar. Spring ni nu. Jag kommer inte att överleva gasen. Nej. Ja, men kvar. Lägg den här. Lägg dig fucking ner. Bara krypa något fucking. Tre lag kvar. Jag har inga plåtar. Inte jag håller. Jag har en. De har skjutit till höger om oss. Vi killar. Ja. Rotera vänster. You're losing ground. Get to the safe zone, pick it up. En mot två mot två. Fram till muren in i vägen. Ja. Ingen ping heller. Höger. De kommer här borta nu. Contact. En är down. Måste ladda. That's one down. Så jävla fucking shit. Ninjo, trycka inte på någon.